som möjliggör för vanligt folk, för människor, att påverka vem som får makt. Det gör att den som har mycket makt kan se detta gå förlorat, därför att man har förlorat folks förtroende. Det utjämnar makt, det kan göra att den som börjar i livet utan makt, faktiskt förutsatt att man vinner människors förtroende, kan få mer makt. Folket kan ändra sig. Man kan tycka att först var det en ganska bra idé med den där killen eller vem det nu är. Men sen verkar det inte lika bra efter ett tag. Ungefär som ljudet här. Så. Det är svårare att ändra då, kan jag säga. Det är det fina med demokratin. Det är just att det ger en möjlighet att förändra maktförhållanden. Men de flesta som har makt vill inte se den gå förlorad. Och i länder och i system där man inte är van vid att på samma sätt ta demokrati för given, där vet den som har makt att försvara sig inte sällan män. Och där är tanken att jag ska inte förlora någon makt. I sådana system, i sådana länder, så är demokratiska val alltid ett hot, en utmaning. Det är därför vi denna sommar har haft diskussioner om hur val ska uttolkas i Iran och om de har genomförts med schyssta villkor. För det är nämligen ett sätt att hantera detta. Jo då, vi har val, det är bara det att vi säkerställer att de som kandiderar inte är kända för befolkningen. Eller det är bara ena sidan som kandiderar som beskrivs och som rimliga människor kan förhålla sig till. Och så kallar vi det för demokratiska val. I realiteten är det ju vare sig demokratiskt eller schysst. Men det är ett sätt att behålla makten. Eller också gör man som i Burma, där man fick en tydlig signal om att man med val ville förändra makt och ge makten till en kvinna, och då sa man, det kan vi inte acceptera. Och så fick Aung San Suu Kyi börja en mångårig tillvaro inlåst i sitt eget hem, därför att hon hade begått brottet att vinna ett val som hade fört makten till henne från män som ville behålla den. På det sättet skyddar sig maktens män mot utslag i demokratiska val. Nu genomförs ett presidentval i Afghanistan. Det är också ett land där det finns många som inte gillar demokratiska val. Många som inte vill se sin makt gå förlorad. Jag såg en bild av en kvinna som hade röstat. Ni kanske såg den. Hon höll upp den och fingret var blålila. Man gör så i länder där man inte har hittat på det fantastiska personnummersystemet och vår ohyggliga möjlighet att följa vad alla medborgare finns och existerar. Ja, det har vi inte exporterat. Och alla har då inte detta, och ett sätt att då säkerställa att man har röstat och inte får rösta en gång till, det är att man blåfärgar eller lilafärgar sitt finger. Och en kvinna stod upp och berättade, jag har röstat. Vad sa då de som inte tycker om det demokratiska valet? Jo, de sa, vi kommer klippa av er fingrarna om ni går och röstar. Så sa talibanhövdingarna. Så låter denna makten är hotad av de som inte vill se i utslag att folket ska få bestämma. Talibaner som är alltså beredda att klippa av fingret hellre än att se kvinnor. För det är framförallt mot kvinnor man är beredd att genomföra den här typen av åtgärder. Eller män kunna påverka sin egen utveckling. Det är det som det handlar om i Afghanistan. Ett land som i tre decennier är förött av förtryck från sovjetkommunism, från talibanregim, som inte har en demokratisk tradition, som har en stor del av sin befolkning som inte kan läsa och skriva, som hade en vansinnig diktatur med idén att flickor och kvinnor inte skulle få synas i samhället, bäst klädda i kläder där de överhuvudtaget inte gick att se. Så ville man se kvinnan och kvinnans plats i samhället. Deras stora mardröm är att kvinnor ska få bildning, ska kunna få gå i skola, kunna få lära sig att läsa, skapa sin egen verklighetsbild. Det beskriver man som ett stort hot mot utvecklingen. Tro mig, hade inte vi och andra funnits på plats hade ingenting förändrat detta. Deras makt hade varit obruten. Deras möjlighet att fortsätta terrorisera befolkningen, inte minst kvinnor, ja, den hade fortsatt. Jag har varit i Mazar-i-Sharif. Det är den stad i norra Afghanistan där den svenska truppen finns förlagd. Det beskrivs som en stad. Men jag kan berätta att när man väl är där så tänker man mer på en leriga bygator.
Därför att det handlar om. Jag gick där, jag träffade byäldsten, jag minns hur jag vet gathörn. Ser en grupp flickor komma fram som växlar några ord med mig på engelska. Det är vad vi har åstadkommit. Flickor som vågar prata med främmande män och som kan uttrycka sig på engelska. Det är talibanledarnas värsta mardröm förverkligad. Kvinnor som syns. Kvinnor som kan utländska språk. Kvinnor som vågar tala med någon annan. Nu är det dags att bestämma sig. Hur ska vi se på utvecklingen i Afghanistan? Nu höjs ju rösterna från den svenska vänsterkanten. Där ska vi inte vara kvar. Det är dags att åka hem nu. Det finns ingenting att göra där. Hur menar de? Vad är det vi ska lämna? Är det möjligheten för talibanvälde och detta förtryck att återkomma? Det kommer gå fort. Det är 42 länder som är på plats i Afghanistan. FN-mandat finns. Den afghanska folkvalda regeringen har bett oss att vara där till stöd för utveckling. Vi är där för att skapa säkerhet, men att också bygga ett tryggt och öppet samhälle. Bygga upp skolor, grunda utveckling, se till att jobb kommer på plats. När den nu svenska vänstern ropar på att vi ska lämna, menar de då att alla ska lämna? Ska alla 42 länder åka hem? Och sen säger vi är bara villiga att komma till delar på jorden eller platser där det inte finns några hot och ingen risk. Lämnar vi då Afghanistan åt vårt öde? Är det vårt besked? Eller menar den svenska vänstern att det är Sverige som ska lämna, de andra 41 kan gärna vara kvar och göra jobbet? Är det det de säger till oss? Ja, det är jättebra att ni andra tar risk och ansvar. Det är inte Sveriges idé. Vi är bara på plats där det inte finns några hot. Man skulle kunna vända på det och säga att ja, då behöver vi absolut inte vara där. Detta ska naturligtvis inte röras ihop med krav som är helt rimliga på att man ska ha bra utrustning. Att man ska ha bra kunskaper om den uppgift som man är på plats för att utföra. Det har pratats väldigt mycket om pansarskydd och hur man rör sig i olika fordonskolonner. Jag har åkt i sådana kolonner i Mazar-i-Sharif. Jag förstår hur de menar. Men jag förstår också de som säger, fast vänta lite nu. Vi kan inte bara tänka pansar och distans och snabba transporter. Vi är inte bara där för att synas. Vi är där för att bygga en samhällsutveckling, ha kontakt med medborgare. Vi måste inse att det är en balans. Men att det ska vara kvalitet, utrustning, materiel och utbildning. Och det har jag på plats kunnat konstatera. Det finns en fantastisk kompetens, en vilja att göra skillnad. Det är ett viktigt vägval vi har framför oss. Ska vi långsiktigt ge signalen till det afghanska folket? I vårt löfte till flickan jag träffade i gathörnet att utvecklingen får fortsätta, att hon får fortsätta gå i skolan? Eller ska Lars Ohly och andra på vänsterkanten styra, packa ihop, åka hem och lämna fältet fritt för talibaner och förtryck att breda ut sig i Afghanistan igen? Det vi ser i Afghanistan påminner oss om att vi har en global verklighet och där vi påverkar varandra. Ja, det fick vi faktiskt lära oss förra hösten också. Vi har nu lärt oss betydelsen av en global finanskris. Vi har upplevt finanskriser förut. Vi har sett hur det ofta grundas i att man lånar och spenderar för mer än vad man egentligen har råd med. Och vi får väl lite grann till mans erkänna att det där har vi alla inom oss. Det enklaste är att man helt enkelt vill se att barnen får mat och att man klarar en tuff tillvaro. I en del fall så är det helt enkelt så att man skulle så gärna vilja köpa eller göra något roligt, även om det just nu saknas utrymme. Det finns en drivkraft som vi alla har inom oss. Men när det byggs upp finansiella system, och vi har hot om det i Sverige också. Låna pengar snabbt, konsumera nu, så får vi se hur det går sen. När det görs på stor bredd till stora delar av befolkningen och utan att man riktigt kontrollerar om det finns en betalningsförmåga, då skapar man inte bara grund för familjeolycka.
då skapar man också grund som hotar hela samhällsutvecklingen. Då risksätter man hela det finansiella systemet och dessutom inte isolerat med verkan i ett land. Därför blir problem i USA vår vardag. Vi påverkas av en amerikansk finanskris. Det gör att jobb går förlorade i Sverige. Det är del av en ny verklighet som vi har sett exempel på nu och som inte ska vara säkra på att det inte kan återkomma. Det har en enorm genomslagskraft i den svenska ekonomin. Det blir så. Det berättar de som driver många av de duktiga svenska exportföretagen. Det var som att över en natt sitta med fyllda orderböcker. Där man vädjade om att personalen kunde jobba övertid eller närmast dygnet runt för att hinna med. Och nästa morgon hade hela efterfrågan försvunnit. Framåt lunch så ringde någon kund och sa ja, jag tänkte dra tillbaka de orders jag tidigare har givit er. Det gick så fort. Och det betyder så oerhört mycket för vad som sker med de svenska jobben. Det kom utifrån, vi har förmodligen till följd av detta förlorat 300 000 jobb i Sverige. Det är oerhört i ett land med 9 miljoner invånare och med ungefär 4,5 miljoner på arbetsmarknaden. Det gick så fort och det fick så stora konsekvenser. Den stora frågan är, ska detta nu varaktigt bli kvar 300 000 förlorade jobb för lång framtid? Om detta handlar nu väldigt mycket svensk politik och hur vi använder budget och eventuellt utrymme. Det finns de som har velat framställa det som att jo, men det går att stå emot internationella finanskriser. Det är bara att använda skattemedel så ska ingen bli arbetslös. Det är lätt att säga, men det har visat sig omöjligt att prestera. Närmast oavsett vad som har gjorts i världen för att stå emot den globala finanskrisen så ser det likadant ut överallt. En arbetslöshet som mycket snabbt stiger, framförallt i exportberoende länder. På det sättet är Sverige, Finland, Tyskland hårdare drabbat. Därför var vad det som hände? Jo, efterfrågan försvann just i exportindustrin. Jag var och besökte Arbetsförmedlingen i London. Jag får medge att jag har ett närmast märkligt intresse för arbetsförmedlingar. Men jag har även besökt en arbetsförmedling i London för att känna på hur den brittiska arbetsmarknaden utvecklar sig. De säger samma sak. Vi har inte sett något liknande när det gäller uppgång i arbetslöshet. Och detta är ett land där man använt vida större kortvariga stimulanser än vad Sverige valde att göra. Vi hade inte möjligheten att stå emot annat än ytterst i marginal.